Vi åker tillbaka. Är det Eva? Ja, det är Eva. Eva! Nu kommer de. Helvete! Inte nu. Jobbe! Maten! Här uppe! Din jävla kärring! Va? Har du hört vad det går för rykten på byn? Måste stanna mellan dig och mig. Jag har lovat att inte berätta det vidare. Så att det... Så du hör inte? Nej. Det är inte du som... Nej. Vet du, Martin, alltså det krävs att man har samlag med en kvinna för att hon ska bli gravid. Alltså, och det vet du allt om, eller? Mårten är vems pappa? Men vem är Alice riktiga pappa? Räkna ut resten själv.